Men jag tror det som känns och märks att jag är väl förberedd och också, vilket är jätteviktigt, jag tycker om yrket. Jag tror på att vårt yrke är viktigt och så. Det tror jag präglar lite det jobbet jag gör också. Det kan ju säkert vara en del som ska bli advokater eller som är i början av sin yrkeskarriär som lyssnar på det här. Vad skulle du vilja säga till dem? Vad tror du det är som gör att man blir en duktig advokat? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.